Jag är kung Harald Göse Petter. Och sen där. Och den här fula narrskiten jag ska döda också. Och nu dödar jag dig. Så där. Bara flera gånger så där. Då har jag lyckats. Då går jag vidare till dig. Ja, jag kan bara gå in här och säga att det där gör jag väldigt coolt. Jag slår ihjäl folk, alltså. Det var en kul scen. Vad fint väder det. Ja, där dog du. Det är första maj. Ja, då får vi slåss om det. Ja. Där. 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 Ner med dig, Patrask. Jag är medeltidsmästare. Jag har magiskt svärd. Yeah! Nu dör ni. Alla är bra. Men jag är bra. Bra ast. Nu avlar jag mig själv. Nej, Aglad. Nu är adlad här. Nu är jag kung Peter. Vilket mulligt väder det är. Där har vi den. Jag är riddare Margareta Jagersvärd. Ja, kom du bara, narrkungen. Nej, det är jag som är narrkungen. Förlåt, kom du bara, Lotta eller Margareta eller vad du heter. Vad heter jag? Oh, jag har inte Magnus med mig. Jag heter Lotta Göransson och jobbar på Medeltidsförsäkringskassan. Aj, det gör ont, Peter. Ja, det ska göra ont. Det gör ont att dö. Nu är det slut. Jag vet inte vad jag ska säga, Peter. Jag tycker att jag ordnade en väldigt bra premiär. Och sen tyckte jag att filmen var... Jag ska vara ärlig med dig, Peter. Det här var den konstigaste film jag någonsin sett, tror jag. Underklassen har alltid haft svårt att förstå överklasshjärnornas briljanta idéer och skapande när det gäller film. Det var för bra för att jag skulle fatta något. Kanske så var det. Få fem källor och fem källare. Ja, det är bra. Det är bra, Kjell. Du är snäll, men du är naiv. Och det gillar jag. Du är som en liten koltrast. Kjell, den här väskan som du har med Timothy Smart. Ja. Får jag titta i den? Ja. Det kommer lukta gammal getpenis och det är gammal mat i. Ja, jag tar ut den då och öppnar den där ute. Oj, den lampan. Pangklockan med den. Se vad det är i den här då. Varenda en är Guds himmelrike. Det är pengar! Jag har pengar! Ha! Hela påsen är full av dem. Titta, Peter! Vi är stenrika! Vi kan starta nya liv, nya vanor, nya rutiner! Det här är helt otroligt! Hon har inte en massa pengar, Kjell. Alltså, väskan var full av pengar. Kanske jag kan få lite veckopeng som när jag var barn. Jag ska starta ett nytt liv! Hallå, kan jag aldrig äta? Det är min nya vana. Jag ska göra det! Jag ska starta ett nytt liv! Nya vanor och ett nytt! Nya rutiner och ett nytt liv! Yeah.